eller NO, vi skulle till ett glasrum och så hade Ann-Britt en lapp med sig där det stod hemligt. Mycket hemligt meddelande till klass 4 på Hovsjöskolan. Vi har hittat mystiska spår nära er skola. Idag kan vi endast avslöja att vi hittat en del av en karta. Så fick vi fler kartbitar och sen satte vi ihop det. Vi behöver er hjälp för att lösa mysteriet. Vem kan ha bott på platsen? Vi ber er att infinna er på Berätteministeriet på måndag klockan 12.30. Expertteam H4S, arkeologbyrå. Är det någon som vet vad lösenordet är? Nej! Kommer ni ihåg? Nej! Mystiska mysteriet! Mystiska mysteriet? Okej, då säger vi 1, 2, 3. 1, 2, 3! Mystiska mysteriet! Jag hörde sig inte. Det här stället kan funka. Ja! Ja! Då backar vi lite. Vad visst du? Vad? Han har fått glas sen de Genom att studera det mystiska tecknet tror vi oss nu veta att kartan visar en plats som beboddes för länge sedan. Så länge sedan att det är svårt att förstå. Vi behöver er hjälp för att förstå spåren. Vi måste få veta vad som händer. Vi måste veta varenda detalj. Gå till skogen som ligger vid Måsnaren. Vi gick just förbi Vanbäcksvägen. Oj! Vi ser nu ett bränt motorcykel, det kan vara ett mystiskt spår. Vi ser ett ställe som för länge sedan var ett bondgård. Hon som bor där, hon liknar Samara. Hennes mamma säger att henne går släng vatten i brunnen. Sen när hon ska gå slänga, hennes mamma knuffar in henne i brunnen. Sen när det blev kväll, hon gick upp som en ande. Sen när folk sover, hon går och biter dem och äter dem. Och de blir döda. Den kan stanna i ditt minnes typ några månader. Vad ser vi? Pärlorna tillhörde en flicka som älskade pärlorna för att hon hade fått dem av sin mamma innan hon dog. Vem tror ni kan ha haft dem? Någon. Tjuvare. Och när hon kom tillbaka var pärlorna borta. Tycker ni de är fina? Vi har hittat en sak här. Jag tror att guldägget tillhörde en smed som gjorde guldägget innan han dog och lade det i skogen. För att kungen på den tiden startade ett krig. Vad ska man använda dem till? Om du är sjuk, då lägger den på hjärtat och sen du blir frisk. Jag tror att det är en drake som är liten. En dag kom draken till skogen. När han kom trampade han på ett ägg. Jag tror att guldägget tillhörde en smedis som gjorde guldägget innan han dog. Ingen gick i floden och promenerade. Han bodde i olika hus. Det här pirater eller... Han letade efter sin... Trollets fru är jätteorolig. Hon hade glömt pärlorna vid... Att hon hade tappat dem och hon sa, var är de? Det här är en man. Och på fritiden lekte hon mycket i skogen med kottar, pinnar. Det är en kunglig familj. Stenen från trappan. Ingen hade råd att bygga upp huset så hon var tvungen att flytta. Min första reaktion var, måste jag säga, uppriktigt när vi blev kontaktade av Riksantikvarieämbetet att oj, vilken nära, men oj, hjälp, vad vill de oss? Vi är här, vi är nu, vi är framförallt i nuet och tänker framåt med barnen.
Vi vill tillgängliggöra det svenska språket, det skrivna ordet, så att fler kan ta del av sina rättigheter och skyldigheter. Bakåt vet jag inte. Och det var min första reaktion, måste jag säga. Jag tänker, förknippade myndigheten med bakåt, en dåtid. Är det fördomsfullt? Jag tror inte att du är ensam om det. Jag tror att det är ganska många som förknippar Riksantikvarieämbetet bara med det som har varit. Men, och vi är ju själva väldigt angelägna att visa att det vi gör, det spelar ju roll här och nu. För hur vi formar samhället idag och för hur vi för diskussioner kring vilken sorts framtid vi vill ha tillsammans. Så att ur den aspekten så kändes det ju helt rätt för oss att kontakta er. Mm. För vi delar väldigt mycket av de utgångspunkterna för vår verksamhet tillsammans med er på Berättarministeriet. Och jag tänker så att när vi började inleda samtalen om hur det här samarbetet skulle utformas, så hörde jag ett återkommande begrepp som att kulturarva. Kan inte du utveckla det? Vad är att kulturarva? Jag kan försöka. Det är ju verbformen av begreppet kulturarv. Det är ju alltså att man gör någonting, att man jobbar med sitt kulturarv. Man skapar sitt kulturarv, man skapar sin historia. Man formar sin plats här och nu. Det är väldigt mycket att det är det kulturarv handlar om. Har vi tvingat ut era medarbetare? Hur vana är de att trä på gummistövlarna, regnrockarna, ut och gräva saker i fältet i skogen? Vissa av dem är väldigt vana. De gör bara sådana saker hela tiden och forskar och gräver. Men många som jobbar här jobbar ju mycket bakom skrivbord också naturligtvis. Hur har det varit att jobba med barnen då, tycker du? De har tyckt att det var helt fantastiskt. En fantastisk upplevelse att få jobba tillsammans med barnen kring de här frågorna. Och det engagemanget och det de har fått tillbaka till att de här barnen har gjort att, ja, när jag har träffat dem, då har det bara varit ett stort leende på läpparna. Är vi i stadiet där begreppet kulturarv är ganska laddat? Ja, men det är vi, tror jag. Mm-hmm. Det är ganska mycket tal, och har varit det, tror jag, några år kring mitt kulturarv och ditt kulturarv och vårt gemensamma kulturarv och deras kulturarv. Det är inte så jag ser på begreppet kulturarv, utan för mig är... Jag brukar säga ibland att kulturarv, det är lite grann som kärlek. Det blir bara bättre ju mer du delar mer utav det. Och jag tycker vi ska vara väldigt försiktiga med att sätta upp gränser kring mitt och ditt just när det gäller kulturarv och historia. Mm. Utan att tvärtom försöka öppna upp för en delaktighet och öppna upp för att det finns många olika berättelser i historien. Och den mångfalden faktiskt är någonting alldeles fantastiskt. Det blir också så tydligt på... I det här Tveta-projektet med mina barnen. Det blir så uppenbart också att man kan skriva om historien. Att det är inte så att ett isolerat fenomen som några människor någonstans långt borta i en myndighet bestämmer och fastställer, det här i svensk kulturarv, punkt. Och har du inte någon biologisk nästan relation till den i bemärkelsen att du har förfäder som har fötts på den här marken, så är du totalt bortkopplad ifrån det. Och den känslan, eller det ögonblicket man förstår och ser, vilket faktiskt var en tankeväckare även för mig som ändå är vuxen person, så att säga, att ja, det finns ju självklart, i teorin så förstår jag det, men när man håller ett föremål i handen och ser det och känner att det finns faktiskt, allt hänger ihop på något sätt, jag är inte totalt bortkopplad ifrån det här, det lever inte ett eget universum, det svenska kulturarvet. Det finns trådar även till det som är min förgångna. Det finns definitivt en plats för mig här i nuet. Och med allt det här tillsammans kan vi också skapa en framtid. Jag kan tänka mig, om man kommer från ett annat land som du gör ursprungligen, så finns ju inte ditt kulturarv bara där, utan det finns ju här också. För det skapas här och nu. Och det tror jag är jätteviktigt, för att vi alla kan känna det här delägarskapet i kulturarvet. Jag tänker också även på, i och med att Tveta-mysteriet utspelar sig ju i Södertälje, att även för nyanlända, sådana som jag också, men även de som tror att just det här historieskrivandet, att det finns ett tungt arv i det, att det är någonting som tjusigt bortom mitt enkla liv här. Att den här typen av projekt verkligen visar
hur barn ganska enkelt och på ett lustfyllt och kreativt sätt helt enkelt kan tillgängliggöra sin omvärld och placera sig själv i det på ett ganska lustfyllt sätt. Det är ju lite så här CSI över det hela också. Det finns en, det finns någonting lockande i det där, tror jag. Mystiken, eller hur? Du vet inte riktigt vad som händer. Du får använda, du liksom appellerar direkt till din fantasiförmåga. Du har ju obegränsat med möjligheten att fantisera vad som händer just kring den här lilla järnbiten. Vem använder den? Varför, när och hur? Och vad händer sen? Det är människoödet. Alltså det här samarbetet är ju viktigt, av, inte minst av det skälet att det finns två saker som är oerhört effektiva att använda om man vill stänga ute människor från att ta del av samhället och vara en del av samhället. Där det ena är språket. Om inte människor har ett språk som gör att de kan delta aktivt i samhällslivet och i debatten, då är man borta. Och det andra är historia och kulturarv, där man också kan bli utestängd ifrån ett sammanhang, ifrån en gemenskap. Och på något vis diskvalificerad från att ha rätten att säga sitt, ta plats, vara en röst, delta i formandet av framtiden. Och det här är en jätteviktig utgångspunkt för våran del, för att ha ett sånt här samarbete också med er på Berättarministeriet. Tveta är vårt gemensamma projekt och det första kanske av det här slaget lite grann. Får vi se flera tvetor? Ja, det hoppas jag verkligen. Jag är ganska säker på att det kommer flera tvetor. Flera sätt att utveckla det här samarbetet som vi har börjat på nu. Risken finns ju att vi har inspirerat en och annan att bli arkeolog också. Kan vi bära det på vårt samvete, tycker du? Det kan jag bära på mitt samvete. Det fixar jag. Så om det kliver in någon här från Hovsjöskolan, ja, och precis som du blivit inspirerad att bli arkeolog, så då är de jättevälkomna.